Куда ж меня отправлять? 91 год. Anna Krzyzewska ser så dåligt att hon inte ens hittar i sitt eget kök. Dessutom är hon dement och lider av hjärtsjukdom. Trots det ska hon utvisas till Ukraina och tvingas lämna sin familj i Sverige. Hon har ju ingen chans liksom att ta sig någonstans, och hon har ingenstans att ta sig heller. Куда ни поеду, пусть меня откажут, я побуду на пару ночей на вокзале переночую, а потом же отравлюсь или под поезд брошу. Hon är helt beroende av sin familjs omvårdnad, men i det gamla hemlandet finns inga anhöriga kvar. Hennes barn och barnbarn har levt i Sverige i nästan 20 år och de har kämpat länge för Anna Krzyzewskas uppehållstillstånd. De har överklagat beslutet i Migrationsöverdomstolen och dessutom har de samlat in 400 namnunderskrifter. Men beslutet om utvisning står kvar. Det har ju varit väldigt stressfullt sedan 2003 faktiskt. För vi har inte vetat vad... Men jag hade på något sätt alltid trott att det kommer lösa sig. Min mamma bara, vad ska vi göra? Och då tänkte jag, nej men det här kommer lösa sig. Nu kommer jag att fatta liksom. Så jag hade ju inte trott att det skulle gå så här långt verkligen. Det finns en rad ganska hårda begränsningar när det gäller att få tillstånd av medicinska skäl. Och det är väldigt svårt och det är väldigt restriktivt. Så namnunderskrifter spelar ju ingen roll överhuvudtaget. Vi kan ju inte ha omröstningar om människors öden, utan vi kan ju bara följa lagstiftningen. Varken hälsan eller familjen har varit tillräckliga skäl för att Anna Krzyzewska ska få stanna. Politiker från båda blocken är kritiska till beslutet, särskilt eftersom att lagen ger utrymme för så kallade synnerligen ömmande omständigheter. Jag skulle ju då vilja få en diskussion igen med myndigheten i fråga om hur de drar gränsen. 91-åring med 2 kroniska sjukdomar. Ingen familj i hemlandet, familj här. Det är för mig definitionen på särskilt ömmande fall. Jag tycker att det är ett väldigt typiskt exempel på svensk invandringspolitik och vad som är fel med den. Nämligen att det finns väldigt lite utrymme för just humanitära skäl, som hon är ett mycket bra exempel på.